Hallå på er! Idag är jag ute i ladugården här. Korna har fått mat. Det står strax fika. Men jag ska kalibrera kraftfodervagnen. Och det är en muller upp vi har här. Så då har jag ju tagit fram en våg här. Och den har jag ju nollställt med hinken på här. Det ska egentligen vara en mycket mer noggrann våg än den där. Men nu ska vi gå in här i datorn här på kraftfodervagnen. Jag vet inte hur mycket ni kommer se. Nu ska vi se. Oj, vad gjorde jag nu? Ser ni skärmen där? Det gör ni nog. Så ska vi se. Det är 24 OPC har jag för mig här. Som är kalibrering här, ja. Nu ska vi se. Kalibrering foder. Och det ser inte ni här nu, men det står 68 där. Och där ska det stå 100, så då trycker vi på knapp 3 här. Så ändrar sig den till 100 där. Sen ska vi välja kalibreringsvikt. Och då är det viktigt att först ha ställt ut någonting här. Och jag brukar använda en sån här biocellkartong. Så jag ställer lite på snedden så här. Så brukar kraftfodret hamna där i. För den börjar mata ut direkt när jag har valt kalibreringsvikt. Och jag tror vi väljer 2 kilo här. Och det här gör vi ju för att jag tycker den verkar ge lite för mycket. Kan vara så ibland. Så nu får han börja mata ut här. Ja. I och för sig så behövde jag inte ställa dit den än för att jag ska ju köra bandet manuellt. Och så ska vi se. Han matar ut här. Så ska vi se till att allting hamnar. Jag har ju knapp här. Står på danska eller någonting. Ska vi se att det hamnar i lådan. Jag brukar ha den där uppfälld så. Man vill ha så mycket som möjligt av att i lådan så att säga. Så att så. Och nu har inte jag något stativ eller någonting med mig, för det här är telefonen. Det här var lite spontant filmning bara. Så häller vi i här. Så. Ska vi se hur mycket det väger. Hur mycket fel han är. Och för tusan, det väger 3 kilo. Om ni ser här. Det är för mycket. Så det var ju så jag misstänkte, att den ger lite för mycket. Jag hoppas ljudet är bra nu när jag bara pratar telefonen. Jag kan ju tända den här lampan ifall jag vill, men den vill inte fungera som den ska. Nu ska vi se, och då skriver vi in 3 0 0. För det är ju 2 decimaler. Och sen trycker vi 2:an där. Och då får jag ett förslag här. På 66, det ser inte ni där. Och då trycker jag på 3:an för att välja den. Och nu blir det 66 där det står 100 istället. Det ser ju inte ni där som sagt. Men nu gör vi så att jag gör om kalibreringen. Det brukar jag alltid göra. Så då tar vi och nollar själva den 2:an där så att säga. Vi kan gå ut och sen gå tillbaka in. Ja, vi kan nolla 1:an också så. Och sen trycker vi 2 0 0 1 och kör en gång till bara för att kontrollera. Så det ska jag ska mata ut det här och så ska jag hälla tillbaka det i kraftfodervagnen här så att jag har hinken tom. Så jag stänger av eftersom jag inte har något stativ eller någonting.
2 prick. Så då var ju det tillfixat. Kraftfodret är ju dyrt, så man vill inte köra ut för mycket av det. Så att, och det här ska man ju enligt instruktionsboken göra en gång i månaden eller varje gång du har bytt foder. Och det ska jag väl erkänna att det gör jag inte en gång i månaden, det gör jag inte. Men här märkte jag att jag tyckte att den gav lite mer vad han skulle. Då kan det vara bra att kolla det. Delavalvagnen var ju lite annorlunda, jag vet inte, där har jag den. Delavalvagnen följde det med en sån här kalibreringsvikt som man la på vågmattan. Den här väger 7 kilo prick. Så den matade man in 7 kilo i kalibreringen. Så den var lite annorlunda där. Den här är ju bra på sitt sätt. Det finns en för- och nackdelar med bägge system, men den här är lite krångligare tyckte jag i början. Men när man väl kommit in i den så är den inte alls så himla farlig. Han fungerar bra. Men det är väl inte alla som har någon vidare nytta av det här. Det är väl väldigt få som har nytta av den här. Men fick ni ju se hur man gör det i alla fall. Kan det vara vågen på en Mullerup M600 heter han väl. Smart 4 M600 heter han väl, tror jag. Jag vet inte om man kan se det där. Ja, M600 heter den. Nu ska jag tillbaka i laddläge här. Man går på de där skenorna där, så. Och sen ska vi gå tillbaka här och ställa han i rätt läge, så. Och så ser ni att han laddar. Så då var det fixat. Relativt snabbt. Och korna, de får ju kraftfoder. Då får då får vi 6 på morgonen, 8, 10, 12, 14, 16, 18 och 20. De får 8 gånger får de då. Ja, får man kanske. Ja, det här med att han går så jag sa 8 gånger om dagen. Det är för att inte korna ska få allt kraftfoder på en gång. Utan en ko, vi får ju säga att en ko får 8 kilo om dagen, så får ju den 1 kilo per runda. Och det är för att den som sagt ska hinna äta upp det emellan gångerna, så han får inte 8 kilo varje gång vagnen går. Det vore oerhört mycket kraftfoder. Och får de till exempel håller de på att sinas och ska stängas av för kraftfoder och de bara får 1 kilo till exempel, då ger den inte varje gång. För att han kan inte ge hur små givor som helst. Utan då kanske han ger vid 6 på morgonen till exempel. Och sen ger han ingenting vid 8 och ingenting vid 10. Sen ger han kanske vid 12. Och ingenting vid 14, ingenting vid 16. Och sen ger han en gång till där ju. Så det är lite så. Men. Och kraftfoder, alla kor är inlagda på sina platser. De känner av de här markörerna med platsnummerna. Den här vagnen, till skillnad från Delavalen gav ena sidan först och sen gav han andra tillbaka. Den här ger ju bägge sidor samtidigt. Så han går full rulle tillbaka. Delavalen vände den ner och gav andra sidan upp. Så det här foderbordet sitter det en markör för varje sida, men på det andra är det dubbelmarkörer. Att han stannar så ger han bägge sidor. För de här är inte riktigt mitt emot varandra, så det fungerar inte att göra så på det andra. Så är det. Nej, ni ser här, det är vissa får lite kvar här på foderbordet. De ska ju hinna äta emellan givorna. Nu är det ju bara... Den hade fastnat här i böjen så att den hade inte gått redigt, så det är bara en halvtimme sedan den gick här. Så att de kanske inte orkar äta allt på en gång. Mixen här, det är ju ensilage, det är majs och det är HP-massa. Vi kör ju inget kraftfoder
i mixen. Igen. Men. Nej, det var det som sagt. Ni vet ju vad ni ska göra. Prenumerera, gilla, kommentera och dela. Jag får Gunnar här så ska jag gå in och dricka kaffe och sen är det mjölk. Men vi ses nästa gång nu.